Hej och välkomna till Disco Tech. Hej och välkomna till Disco Crew. Inte riktigt live, men TechCrunch. Tech Jonas Disco Crew. Hej allihopa och välkommen till Disco. Det här känns inte rätt. Det känns inte rätt. Ja, hej och välkomna i alla fall. Disco Crew i alla fall här. I alla fall. Hej och välkomna till Disco Crew. Jag tänkte att vi ska visa en liten grej som vi håller på och jobbar med. Vi gillar ju när det är simpelt att göra musik, och därför har vi gjort en helt egen plugin till FL Studio. Eller till vilket musikprogram som helst. Vi brukar oftast börja med en synt. Här till exempel har vi så. Men nu ska vi visa hur jäkla simpel den här är. Så man kan gå in och ta ett helt vanligt default ljud. Default. Hur låter det? Hur låter det så här? Det var tråkigt. Jävligt tråkigt, eller hur? Nu är det så här, vi gillar ju då att det ska vara lätt och fett. Och därför har vi då skapat Happy Knob. Fortfarande lite under... Lätt och fett. Lätt och fett. Döper om den till lätt och fett. Så då är det så här, vi har ett ganska plain ljud, så vi trycker på och låter så här. Tort och tråkigt. Inte fett och lätt. Inte fett och lätt som vi vill ha det. Nej, exakt. Då är det så här. Du tar bara den här pluggen. Lägger den på. Vi har lagt den på masterkanalen faktiskt nu. Eftersom att den har ganska coola funktioner. Men det ska vi inte gå in på. För då blir det här för långt. Men du trycker bara på din lilla synt. Och så bara drar du upp nobben. Det där. Det där är fett. Ja, förstår nu då. Prova. Vänta. Okay. Nu får du testa. Okay. Coolt va? Lätt. Okej, okay, så då testar vi då på vår leadmelodi som vi har i Ta en öl. Den låter ju då jäkligt plain och tråkigt så här. Eller hur? Ja. Ja. Och sen när man börjar vrida på den här, då händer magin. Jävlar! Ja, helt galet. Ja, det är ju fantastiskt, eller hur? Och så stänger vi av den. Inte samma sak alls. Ja. Så att skittråkigt. Och sen så har du med den här på då. Drar vi ner lite sakta utifrån man känner så här, det är inte så här jättefett man vill ha. Eller så vill man ha jättefett. Eller så kör vi helt utan och man kan ju typ gå på småbarnsdisco eller någonting, inte vet jag. Så går man på vuxendisco! Nu är det så här att det här är inte det enda vi kan använda den till. Vi kan använda den på hela låtar till exempel. Har du en ganska tråkig låt. Tråkig mix. Låten kan vara tråkig mix kan man säga. Men har du en bra låt lite... Du har en bra idé. Eller så är det bara så här, du orkar inte skruva till någonting. Nej, eller hur? Exakt. Och så vet du, går du och tar en låt. Du kan ta vad som helst. Kick, clap och melodin då till exempel. Och så har du song mode på. Och så bara vrider på den här. Jajamän. Vilken skillnad. Så håll utkik den 29 april för uppdateringar på Happy Knob och releasen på våran låt Ta en öl.